hängde sig kvar på målskillnaden förra säsongen i SSL. Men har fått en bedrövlig start får man ändå säga med 41 insläppta mål från första tre matcherna. Ja, det är med andra ordet. Hon har sist. Det är det mesta hon har gjort under en säsong här. Nu ser vi kontringsläget kan bli farligt direkt. Vilken passning utav Hanna Nordstrand och frågan är, Jura, det är straffslag efter en minut och 17 sekunder. Ska hon visa vägen? Karlsson mot Rysjö Edman. Åh, det är till sist Rysjö Edman som kan knyta näven i en vinnargest och se till att ställningen fortfarande är lika på noll. Här däremot, Stenqvist når fram den till Törner. Ja, vilka lägen i kontringarna för Karlsson. Nu är den inne. Det är ledning för gästerna. 9.33 på klockan. Det är 1-0 till Karlstad. Det som arbetet har vi sett förut. Här vinner man tillbaka. Sandlund återigen och då funkar ju samarbetet. Myrvoll når in en till Sandlund och det är kvitterat i Hägerneholmshallen. Täby som fortsätter uppåt offensivt. Löv hittar in den och det smäller. Det tar bara några sekunder. Från att det är 1-1 så är det också 2-1 när Julia Nilsson. Matchens duo än så länge. Nordstrand i mål, här är en mycket effektiv och fin frislagsvariant. Hanna Nordstrand sprättar in den till 3-1 Täby. Och det är mål! Det var kyligt där när Amanda Gottebo hittar hela vägen in och lobbar bollen till 2-3. Lövel kvar en offensivt. Julia Ulvhag hittar skottet. Ja, det är inte alls så farligt i returen. Löv i mål! Ja, då är det 4-2 och det duggar in mål i den andra perioden. Nordstrand vinner tillbaka. Balsano i sin tur. Passningen kommer. Vilket mål! Den går som på ett snöre mellan Sandlund till Nordstrand som är tvåmålsskytt. Skottet kommer igen utanför. Hård press, Karlstad, vilken passning av Ulla Valtola. Och det där målet är precis lika vackert som Täby senaste. Här vinner man tillbaka återigen, Valtola. Hur långt kan Valtola? Hon gör mål, Ulla Valtola! Hon gör ju mål, Ulla Valtola! 19.52 på klockan och det är återigen reducerat. Stenqvist finns framförallt där. Åh, vilket läge! Stenqvist och det är mål! Det är kvitterat! 5-5! Linnea Stenqvist med sitt andra mål i matchen. Här ikväll börjar hon komma igång på allvar. Landslagsspelaren Valtola. Aj, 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 vilket läge för Nordstrand! Nordstrand, Nordstrand! Hanna Nordstrand har gjort hattrick! Det är återigen ledning Täby 6-5 efter 5 spelade minuter av den tredje perioden. Karlsson, ja det är kyligt värre när hon hittar Balsano, de Gysser, vilket mål! Det är klart att det är Hanna Nordstrand som håller sig framme. Hon gör sitt fjärde mål för matchen. Och som tar hand om bollen, klockan tickar iväg, 19.53. Man hittar också fram den till Julia Nilsson som sätter det sista målet i den här matchen. Täby vinner på hemmaplan med 8-5. Julia Nilsson, 2-målsskytt. Ska ha någonting att bygga på. Men till sist blir ändå topplaget Täby för stor utmaning. Man drar det undan och vinner med 8-5. Och den stora förgrundsfiguren i matchen är såklart Hanna Nordstrand. Så 8-5 slutade till sist till Täby mot Karlstad efter en riktigt rafflande underhållande match. Jag hoppas ni får en riktigt trevlig helg så syns vi alldeles strax igen. Tack och hej!